Sjukt pinsamt alltså. Erika och Alexandra, det här betyder att ni kan ta plats bakom Ludvig. Ludvig, ge inte upp. Vi har fortfarande en chans att vinna det här tillsammans. Ludvig? Yes. Du har Erika och Alexandra bakom dig. Varsågod och berätta vem du vill stå i final med. Oj, det är ett jättejobbigt beslut som jag absolut inte ville ta. Ja, fuck alltså. Det var det här jag väntade på. Fan, nu är det upp till Ludda. Så vill han vinna eller vill han försvinna? För att det är det som återstår. Alltså det värsta som kan hända nu är att jag snubblar på den här jävla mållinjen. Ludvig, snälla välj mig. Så den jag vill stå i final med är... Fördelen med Erika, det kanske är att jag kan få fler röster. Men fördelen med Alexandra, det är väl att jag tycker om henne och hon tycker om mig. Ska jag välja med hjärtat eller med hjärnan? Den jag vill stå i final med är Alexandra. I'm so fucking fucked alltså. Fuck you. Erika? Yes. Det betyder tyvärr att det är du som får lämna. Tack Ludvig, fy fan vad skönt. Vi kan fortfarande vinna det här tillsammans. Bara du inte ger upp hoppet. Helvete också! Och då går ut dagen före finalen. Det är ju så jävla pissigt alltså. Hur känns det Erika? Ja, det är inte jag som förlorar på det. Så säger jag. Vad menar du med det? Ludde har inte en enda chans med Alexandra i final faktiskt. Men om de vinner hoppas jag att Ludde kastar kulan långt åt helvete faktiskt. Är det Alexandra du är arg på? Alltså jag tycker Alexandra har varit väldigt falsk här inne. Väldigt, och det... Vad har jag gjort som är falsk? Nej, men typ så här, du har hela tiden velat fått ut HK nu och sen så det har du sagt att... Får jag prata färdigt? Ja. Sagt att du vill ha ut HK. Sen direkt när du vet att HK är immun, då går du alltså typ slicka röv. Och jag vill inte ens ha ett svar från dig, helt ärligt. Folk får se sanningen sen tv. Exakt. För Luddes skull så han kommer inte vinna nu, tyvärr. Tycker du att han gjorde fel val? Ja, absolut. 110%. Jag förlorade, det vet jag, men jag gör det med värdighet. Mm. Jag förstår inte varför Ludvig lägger det här på mig. Jag förstår inte, vad har jag gjort som gör att människor inte skulle vilja rösta på mig? Jag förstår verkligen inte. Jag har inte varit elak på mig och du inte velat tro att vi Camilla tillsammans. Och du är så jävla liten. Vad har jag gjort? Alltså jag hade så jävla gärna velat hämnas på den här äckliga utomjordingen. Det är jag. Vi kan ha ett bråk. Vad jag om? Arvid! Vad jag om? Arvid! Berätta, Arvid! Litar du på mig? Ställ dig bakom mig. Vi kan lita på varandra 100% liksom. Ludvig. Har du några sista ord till de andra? Nej. Ingenting du vill säga? Nej. Inte ens att lycka till? Nej. Erika, tack för din tid här på Paradise Hotel. Tack själv, Rebecca. Du kan nu säga hej då till de andra. Mm. Bye bye, Kiki. Erika. Ge mig en kram åtminstone. Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och den lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på Viafree och Viaplay.